flipping, flipping, man. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom. God morgon. Idag är det onsdag. Igår hade vi informationsdag med SOK kan man säga. Och jag hade lite information kring OSP kring vinter då. Och idag ska jag köra en så kallad screening. Kolla igenom kroppen lite grann och se om man kan se några ojämnheter. Eller om man är svagare på någon viss sida. Eller ja, lite allt sånt där möjligt. Ni kan få kolla lite hur det ser ut då. Och sen efter det tänkte jag springa lite grann. Så att det är väl det som jag har på förmiddagen idag då. Lite bättre flyt där, va? Det finns ju de som är sämre i alla fall. Här var den som var stel. Jo. Nej, det var inte stel. Kommer den nog vart då? Kontakt med golvet även med den ryggen. Ja. Ja. Och så sträcker du bara ut benen och känner om det blir någon skillnad. Blir det svårare att hålla armarna i golvet då? Eller sträcker du ut eller känner att det händer någonting? Nej. Och det här är viktigt att du är rörlig. Det får inte bli så när du har ryggproblem. Men det här ser ju ganska bekvämt ut. Det första som lägger ner hela armen faktiskt. Så det här är ju en viktig grej för dig. Det får inte bli så att du är så stram där så du måste lyfta upp den ryggen. Och du kan gå lägga ännu mer tyngd på armen så du slipper kröka ryggen. Den här linjen ska vara rak så måste du ner ännu djupare. Ja. Ser du här, Ljung, det är ingen aktivitet där. Man har ju full koll här nere. Låter det bra? Det är ju jävligt bra. Vadå, ska man inte... Många kompenserar och tappar axeln och börjar bli sned. Då är ju jättebra koll. Kolla om du har lika bra koll på andra sidan. Bra, du krummar inte heller där. Skitbra. Allting ska vara rakt. Bra. Kan du tippa ut vänsterbenen nu och så här? Jobbar det 3 gånger så. Jag gillar ju ändå att du håller den här raka linjen. Ja, bra Jens. Det händer inte mycket här, du behöver inte rotera. Skitbra. Du ser att du har en ganska rak linje mitt som är ganska centrerad. Och ändå kan du jobba här ute. Det är någon som smäller här i höften. Krök inte bröstryggen, ta inte ut svank. Stannar du där och lyfter benet och du håller de här grejerna. Jävligt stabil. Va? Ja, stabil. Då skulle du kunna behålla den positionen. Och så lyfter du vänster benet. Nej, du skulle hålla 90 grader i knät och så jobbar du bara dit och tillbaka. Kan du göra 4 gånger och ingen... Stängmatta här nu, den är ju båt med höger. Sen har du ja, bra. 90 grader i benen. Det är väl det. Så. Ja, så faller du inte ner med rumpan mot golvet. Här har man ändå lite jobb ändå. Men vi axlarna är jobbigt åt. Ja, det är nu ganska svag. Kom igen. 2 till. Då var vi klara med screening. Var väl lite svag i höger skuldra och generellt i höger sida och det är väl det jag har känt också, så att det är väl lite små övningar jag ska ha och jobba på så att jag blir mer jämnstark då i hela kroppen. Så det är bra att göra lite såna här saker. Det blir ganska tydligt vart man är svag och vart man är stark då och vad man kanske behöver jobba mer på då. Men här strömmar du då återluften på den här sidan. Så här är ju det som kallas för bellmouth, där luften strömmar in då i själva arbetsstationen i vindtunneln. Ja. Och så är det här är ju en sån här sexkantsceller, hexagonala celler som är nästan 2 decimeter långa. De hjälper ju till att laminera luften då, så att det inte ska bli för mycket turbulens igenom. Allting här inne i mekanik, elektronik är ju dimensionerat för att tåla minus 20 grader. Jaha. Men det vill jag inte ha idag eller? Nej. Det. Och vårt kylsystem klarar inte det. Nej, men det jag ska komma till är att bakom ryggen har du port där.
som är en gigantisk port. Och så har vi motsvarande area på två portar bakan. Så på vintern kan vi öppna om vi vill, om det är minus 10, minus 20. Och så kan vi köra hela atmosfären runt omkring. Då kan vi ha samma om man skulle vilja ha köld. Kyl. Brukar ni köra andra test också än bara rullskidor och skidåkning? Oh, ja. Handergometer, trehjuling för parasport. Där har vi kört vanlig cykel och rullstol och allting som rullar och går och springer. Och ja. Det är ju möjligt på det här. Då. Det är ju bakändan. Som ni förstår så suger det ju luften. Genom vindtunneln. Istället för att trycka. Ja. Trycker det så blir det mer turbulens än om man suger. Det ser ut som en stor turbin. Ja, så jävla fri. Hur stort vinddrag kan man få? Hur kraftigt? I den här är det... Max varvtal är 600 varv per minut. Och det ger ett volymflöde av 100, max 140 kubikmeter per sekund. Ja. Och 140 kubikmeter per sekund. Vi har en tvärsnittsarea där inne på 10 kvadratmeter. Så 140 genom 10 ger 14 meter per sekund då, som högsta. Det är 50 km i timmen. Och det är precis samma som maxhastigheten på rullbandet då. Okej. Det är 50-50. Lite motvind. Ja. Ja, det ska vi inte köra idag då. Kostar ett sånt här band? Ja, bandet då. Vad fan som kostar det? En bit under 2 miljoner. Ja, just det. Ska vi rulla igång lite grann då? Ja, vi får byta spetsar. Ja. Jag ska köra ett intervallpass idag. Men jag är inte på vanliga bandet på Vintersportcentrum, utan vi är på ett band som är i en vindtunnel. Jag ska inte använda den funktionen idag då, utan jag ska bara köra vanligt utan vindmotstånd eller sådär. Utan det var bara det att det var ledig tid på det här bandet då. Så att en liten rundtur hur det funkar. Så här ska jag köra då. Ska Anders Högberg stå här ute och styra och ställa och plåga mig. Jag har kört ett intervallpass här i Östersund vid vindtunneln då, som ni såg. Jag använde inte vinden, jag testade bara på slutet, men det var som sagt det enda bandet som var ledigt då. Tanken är nu att jag ska köra... Fan blev det för väder nu. Okej. Okay. Tanken är att jag ska köra ett sånt där skatepass med jämna mellanrum under våren, sommaren och hösten då, för att checka av liksom hur formen är. Och just att jag kör skate är för att OS 5 milen går i skate, och det är det jag satsar mest på då. Så att kom igång nu med det här då, så att man kan följa upp och se om man blir starkare då. Då är vi tillbaka i Bruksvallen då. Fint va? Ja. Ja. Vad har vi för datum idag? 8? 9? 9 maj? Nej. 7. Eller vad är det Frida? 8. Jajamän. Åh, det är fint i alla fall. Vilken härlig dag. Tjalalala. Vad är det för låt? Det är Ted. Ted Gärdestad, ja så är det. Mycket riktigt. Oj. Vad sa du? In fort som fan. In fort som fan. Det finns godis i min bil. Ja, jag tror vi har godis så det räcker. Köpte ju. Det tror inte jag. Nej, i och för sig det räcker inte länge i alla fall. Nu är det bara att njuta av vädret. Ingen kommer uppfatta. Vi låtsas njuta av solen, fast egentligen är vi bara jättetrötta. Ja. Sista dagen med fint väder i alla fall, så det är bara att njuta. Suga i sig. Sug i det här nu. Östgöstugan här. Den är bra nog stängd då. Ja, den är riktigt stängt.
Nu kommer polisen på skotrarna där. Eller så är det någon norrmän som åkte över gränsen och ska storhandla på bolag nu. Ja, det kan det också vara. Jävla svin. Är det någon legister tror jag? Säkert. Skotrar där borta. Du får inte köra i Norge, då åker de hit. Nej, inte gäspa nu. Nej. Nej, kanske vi ska be oss hem. Hur gör man då? Nu ska jag filma när jag äter den här jäveln. Jag trycker så åtta. Du måste ju visa hur man fyller den. Ett pitabröd. Mm. Renskal. Nej, det finns ju vissa tekniker som man måste åta. Och det är ju... Många gör ju fel att man liksom... Ja, men det är ju du som är fel. Jag gör ju rätt. Jag har ju liksom blandat allt. Ja, men det och sen lägger jag i det i brödet. Ja, nej, men det håller jag på med här också. Ja. Men... Det folk gör är att de här ju, ja så gör de tar ju härifrån och så stoppar de ner så här. Så det blir liksom, ja ah, nej, lite sallad och sen lite ren skav längst ner. Fan vad gött då. Nej, det går inte. Sås och kräm och allt i varenda tunga ska vara. Man kan ju äta det som en macka då. Man lägger det på här bara. Ja, men, vad anser du då? Hur ska man göra? Man ska ta grejen och ska man lägga på här och så blir det en pizza. Det är ju ingen pizza. Okej. Okay. Ja, det är nog nytänk. Ja, nytänk pizza. Mm. Ja. Oj, ja, så ja, bra. Ska jag äta jag då? Gott. Ute på lite sightseeing. Ja. Stugsightseeing. Stugsightseeing. Uppe på Gräddhäll. Idag är det söndag. Och det börjar bli dåligt väder här. Det skulle nog regna och bli varmt. Stora delar av nästa vecka så att... Vi åker hem imorgon, ska köra ett pass imorgon och sen åker vi hem då. Troligtvis är det väl sista svängen här i Bruksvallarna för år då. Lär mig gå fort om det blir varmt med snön. Nej. En vän? Adam, har du vänner då? En gammal vän kanske. I den här stugan? Här framme? Mm. Just det. Vi får se om vi har vinklet här. Vi får bli med på dem. Landslag eller vadå? Vända då? Men vi åkte ju hem från ett läge. Ja men planen är... Ja, det blir väl 45 minuter och sen ska vi köra lite bål. Så det är väl det som avslutar den här veckan. Kom ihåg att gilla videon och prenumerera på kanalen så syns vi nästa vecka. Hoppas det var intressant. Nu ska vi be oss hem. Glöm inte bort för ströga. Ja? Ströga. Vad är det? Någon som vet. Ja.